till er alla. Jag vill presentera mig själv. Jag är universums anda. Jag har nöjet att presentera mig själv i dessa videor i era hem eller på platser där ni är. Jag vill presentera dig till något nytt, något chockerande, något svårt att tro, och vi kommer att prata om en ny era. Vi kommer att prata om gudar. Vi kommer att prata om demoner, spöken, arkoner, utomjordingar, men framförallt mänskligheten, att gå in i en ny era. För detta vill jag ropa ut jord och frihet. Frihet för världen, frihet för mänskligt medvetande. Frihet för varelser som var fångade i dimensioner för länge sedan, frihet att leva. Människan trodde att jorden var platt, och på den tiden, liksom nu, har vi en filosofi som sa att själen är tänkt. Filosofer som Platon, Sokrates, Pythagoras, Hermes och så många filosofer att våra historiska data användes av några gudar. Som skrev i det folkets samvete om dualism hos människan. I detta finner vi det goda, det onda. Vår jord ändrar polaritet. Nordpolen till Sydpolen och Sydpolen till Nordpolen. Människan är också en förändring av polariteten, det vill säga från en dualitet till en annan dualitet, men också hela universum ändrar polaritet, den gamla dualiteten i filosofin, gott och ont. De sju dygderna, de sju synderna, de positiva, de negativa. Men idag ska jag introducera själen i en ny dualitet. Det finns en ny polaritet där vi går igenom en dimension för att komma till den fjärde, vilket innebär en förändring i dualitet. Innan världen hittades runt våra förfäder i människan, som levde för 2-3-5 miljoner år sedan. Urtidsvarelser, våra föräldrar, som dödades av utomjordiska varelser som kom till jorden, kombinerade genetik och dödade alla dessa människor. Förde med sig död och död, sjukdom. Och naturligtvis skapade de en ny människa. Den moderna människan har gått sin väg genom historien, men utomjordingar och spökdemoner fortsätter att komma. Skuggor, krig och lidande, och i allt detta har mänskligheten varit fångad och bortom. Gudarna finns kvar, hela skapelsen är fångad i samma liv. Varför leta efter orsaken till dessa saker? Jag ska berätta en historia. Jag var ingenting. Jag alla tillsammans. Allt är universum. Innan universum skapades var jag tvungen att skapa tid, rum, avstånd och föddes. Universums tomhet. Då kombinerade jag dessa tre krafter. Jag gjorde sammansmältningen av de tre, det du kallade gudspartikeln. Föddes. Punkt. Energi. Född, separerade från ingenting. Och sjönk ner i tomrummet. Sammanslagningen inträffade inte vid ett tillfälle. Om inte, så hände det i rymden, på avstånd från varje gång. Skapade galaxsystem i enlighet med deras verklighet och de angivna tidernas overklighet. Och separerade från ingenting och lämnade universums symmetri, där ingenting hon omfamnade universum. Punkt, punkt. Universums expansion var min dotters fel, moder natur och hennes evolutionära process där hon inverterar polariteter i varje process och öppnar utrymmen med varje inversion av polaritet. Polariteter och dualiteter föddes i dem. Jag gjorde mig av med alla mina rikedomar och strödde dem över hela universum, förblev i ingenting. Att en levande varelse uppenbarar sig som skaparen av sitt eget öde och blir gud i ett. I universums gudars brödraskap, där var kärlek, hopp och tro, tillsammans. Alla är lika när det gäller universums liv. Men barnen tog mitt namn, som jag inte hade, och de gav sig själva namnen på gudar av alla slag, det ondas gudar och det goda. Ger upphov till stolthet, lögner, falsk död,
falsk reinkarnation och leder universum till en allmän kollaps där det inte fanns något att skriva när det nya universum anlände. I förändringen av polariteter och dualiteter föds en sann andlig kamp där alla gudar av alla dimensioner och levande varelser, den nya mänskligheten och dess bröder från universum deltar. Vi är i krig med ondskan på alla nivåer av tillvaron. Människan, liksom alla levande varelser i universum, har hans medvetande tillstånd blivit lurad för att fånga henne i multiversum. Alternativa universum eller rumtidsparadoxer. Vägen ut är att skapa själva medvetandets frihet, där medvetandet, medvetandet och undermedvetandet finner universum som sitt eget väsen. Föds i universums ande och är anden själv, så att du kommer att vara sanningen i kosmos. Du kommer att börja leva din frihet. Din nutid är din framtid. Och du kommer att ge kontinuitet till ditt förflutna. Detta var början på hela entiteten, som innehöll hela det inriktade, integrerade och underordnade kosmos. Och de kallade honom Alfa och Omega.